Tjockis Ragnar. Titta på honom. Han med sina gula, äckliga tänder. Han står alltid och röker på sin balkong så det osar in i min lägenhet. Tror han att han hjälper henne genom att bära ut hennes sopor? Jävla sopa. Slamp Sara. Tror att hon är så himla snygg och trevlig. Hur fan kan man vara så naiv att man tror att man blir omtyckt bara genom att hälsa på folk? Äckel. Han. Han som alltid ska försvara alla andra. Kan han inte bara hålla sig till sitt? Hej. Jag skulle bara se hur du mådde. Om du var sjuk eller så. Jag har inte sett ut på ett tag. Ja, vi bakat lite kakor. Det blev lite över. Jag tänkte bara se om du ville. Ja.